morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det fredag. Äntligen, skönt med fredag. Carl är iväg på jobbet. Han har sitt sista jobbpass denna helgen. Och sen så har han semester. Så att det ser vi super mycket fram emot, och vi ska lägga ner båten nästa vecka. Leva ut sommaren på riktigt. Men klockan är i alla fall 29. Jag är på väg till stallet nu för att Memphis ska skos vid 9. Alltså det är verkligen klar blå himmel, och jättefint. Igår så var jag och en kompis och tog bilder i solnedgången vid vattnet. Alltså det var så fint. Alltså så bra. Och igår var ju lanseringen av kollektionen, reklam för den. Alltså så kul. Och jag ser jättemycket fram emot att se vad folk har klickat hem. Alltså ni måste ju tagga mig såklart. Om ni lägger upp något på Instagram, för jag vill se. Chilla. Alltså bilar är lite hetsiga ibland. Den bara bromsar. Nej, det är lugnt. Ja, jag har träningsvärk i hela kroppen. För att igår så hade jag ett benpass med min kompis Nilma. Och alltså hon är ju crazy på gymmet. Alltså hon är så king. Hon verkligen köttar ju på och verkligen peppar en till att ta ut sig helt. Så att jag är helt död. Nej, inte helt, men det var väldigt bra i alla fall och roligt. Det var kul i alla fall. Och dagen innan det så hängde jag med min andra kompis och gjorde massa så här handbollsövningar och skit. Alltså jag har haft träningsvärk på ställen jag aldrig trodde att man kunde ha träningsvärk. En rolig dag har vi i alla fall framför oss idag, hoppas jag. Lite sliten. Men jag har en ny mobil på väg. Så det ser jag fram emot. Den ska komma idag tydligen. So excited. Både jag och hovslagaren verkar ha kommit samtidigt. Jag tror det var hans bil som kom. Båda som vill vara lite i tid. Klockan är ju typ 10. Ändå, han brukar vara så här prick. Eller lite efter. Men ja, kom, det är så konstigt att gå upp i hagen nu. Det är så tidigt. Alltså. Så då. Memphis är i hagen igen. Och nu ska jag börja rulla hemåt. Och jag ska nog in på mataffärens sväng, tänker jag. För att det är fredag. Och jag vill köpa typ Pepsi Max. Alltså jag börjar gilla Pepsi Max. Det är riktigt trevligt. Jag har aldrig gillat Cola Zero. Men Pepsi Max är faktiskt väldigt trevligt. Så det ska jag köpa, och så typ chips och sånt till ikväll. Alltså jag glömde verkligen kameran i bilen. Men jag har i alla fall dratt igång en diskmaskin. Slängt skräp, hämtat kameran. Och varit på Ica. Eller ja, Willys. Jag inväntar min mobil. Det står att den ska levereras mellan 8 och 5. Och nu är ju klockan 11. Så att, alltså jag är så taggad. Jag är så taggad. Jag har ju 11 Pro Max. Alltså grejen är att hade inte jag haft det här som ett yrke, så hade inte jag behövt uppgradera min mobil nu. Men eftersom att mitt jobb är att ta bilder så gör jag det. Och jag tog 128 gig. Och jag har ju 64 gig nu. Alltså fattar ni hur sjukt det är att jag har haft 64 gig genom hela mitt yrkesliv. Jag fattar inte hur jag har klarat det. Knappt. Så att nu har jag unnat mig 128. Och sen så grejen att den kostade ju egentligen 13,5. Men jag får den för 8 ny från Apples hemsida. Så att det är ju riktigt trevligt, ni vet. Så att ja. Alltså jag köpte mig en Power King. Det var vågat. Busigt av mig. Men ibland händer det. Ja. Känns som att jag syndar. Nej. Nu ska jag kolla på lite Keeping of the Kardashians. Och sen så ska jag typ... Jag inväntar att det ska bli soligt på balkongen. Och så ska jag nog sola lite, tror jag. Tack så mycket. Tack.
It's my phone. Alltså den är ju jättetunn. Förpackningen. Jag dör. Okej, ska vi öppna den nu eller? Okay, I can't wait. Like, hello. Okej då. Okej då. Nu kör vi. Wow. Oj, oj, oj. Well, this is really, really, really pretty. Not gonna lie. Okej, okay. Ska vi... Vad gör vi nu? Okej. Okay. Så har vi laddaren, ja. Mm. Ska vi klicka igång den här då? Ska jag föra över nu? Ska jag dra? I think I will. Se om den har något batteri. Jajamän, det har den! Wow! Okej, den är lite större ändå än min gamla minsann. Här är min gamla. Där är den nya. Hej! Oj, vad smutt! Alltså, okej, okay, wow. Alltså det är sån skillnad när man så här scrollar. Det bara följer med så bra. Alltså det är så smidigt med iPhone. För nu håller jag på här och... ja, information förs över. Alltså så nice. Spenderar lite tid här på balkongen. I solen. Alltså så härligt. Håller på att läsa... en bok. Det är Throne of Glass serien. Jag vet inte vad heter den så. Serien. Den har varit min bucket list att läsa för länge. Men det har inte blivit av. Sen nu hypade min kompis upp den så mycket. Så jag bara nej, det måste jag göra det. Så hon skickade över e-böckerna. För hon hade dem i mobilen. Så jag har börjat läsa Assassin's Blade. Hon tycker att man ska läsa den först. Så då gör jag det. Så that's that. Här kommer jag hänga några timmar tror jag. Riktigt trevligt. Nu har det gått ett litet tag och jag har slängt på mig ridkläder. Klockan är 17 och jag ska med en kompis till stallet dels. Men först så ska vi till Dollar Store. För att jag såg en TikTok igår. Där det var en highlighter från Technic. Som man kunde använda typ som alltså illuminating bronzer. Så att jag vill supergärna få tag på den. Så vi ska åka dit först och sen ska vi till stallet. Och jag är fett taggad. Bra. Oj, det glömde jag. Alltså vilken dag. jag kom precis hem nu, klockan är typ 9:30. Det skulle inte bli så här sent, men vi skulle hoppa då och när vi kom upp med hästarna till paddocken så var det dels en rådjursmamma med sitt rådjursbarn. Och sen så var det lite längre bort i skogen så var det något annat rådjur som höll på att konstant ropa. Alltså det lät skitovanligt. Så att hästarna var ju jätteuppstissade och ja... Hela passet drog sig ut jättemycket. Trots att de var stissiga så är jag ändå stolt över att jag lyckades få några skutt ändå. Ja, så att det drog sig ut på tiden. Men jag ska hoppa in i duschen för jag är så äcklig nu. Och sen så ska ni få se dels det jag köpte på Dollar Store.
och paket som jag har hämtat ut också. Okej. Ska vi se om vi kan tända lite här så ni ser någonting. Okej. Så, nu ska ni få se. Det jag åkte till Dollar Store för var den här Teknik highlighten. Det står Bronze Highlighting Powder. Jag har den här i en ljusare, så det är liksom en highlight, men det här är den mörkare varianten. Och tydligen så ska man typ kunna ha det som en bronzer highlight. Jag är lite skeptisk, men jag såg en TikTok och jag ska prova det. Sen så såg jag också här att de har ett sånt här brow fix gel, så jag blev lite sugen på att prova det. I och med att det kostade 30 kronor. Jag har ju provat Anastasias, men jag gillade inte det. Men ja, 30 kronor. Sen så köpte jag, de kostade 10 kronor. Linsbågar, cheddar cheese. Och sen så har jag också Estrellas, som jag ska äta sen. Sen så hämtade jag ut från Nelly. Det är en kjol från Vermoda, som jag är väldigt taggad på. Jag hoppas att den sitter bra. Det är en sån här kjol som är ganska trendigt just nu. En sån längre vit kjol. Och det är den här. Sen här. Supertaggad. Jag beställde, jag har beställt nya nagelgeléer från ett märke jag har hört gott om på TikTok. Av en tjej där som har pratat mycket om det. Och mina gel är typ, många är väldigt förstörda för att de har stått i solen. Så att de har typ stenat. Det är ganska sjukt. Så att det är i alla fall från Bano Beauty. Bano Beauty. Ja. Vi har en Mirror Shine Top Coat. Vi har en primer. Och en liten sån här drill bit. Alltså det är för jag fila nagelbanden med. Sen så här har vi en pensel. Vi har Builder Gel Clear. Och sen så köpte jag också tippar. Detta är Long C-Curve Tips. Straight. Yes, så jag är jättetaggad på att prova allt detta. Nu ska jag hälla upp chips och kolla på något trevligt program. Jag ska ta och kolla vidare på Bridgerton faktiskt. För säsong 2 kom ju. Och jag kollar, har jag bara sett första avsnittet? Ja, för jag tyckte inte att det var så här. Jag vet inte, det känns lite så här. men nu jag har inget annat att kolla på. Så jag tänker jag ger en chans, för att min kompis gillade verkligen säsong 2 och tyckte typ att den var bättre än säsong 1. Så jag tänker att, ja, det är trevligt. De här ser ut som här pommes frites. Ja, nu syns ju inte det. Ja, helt okej. De kostar, alltså, jag köpte dem för att de kostade 10 kronor. Så jag är fett värt. Jag märkte att jag hade sett lite in på avsnitt 2. Typ så här. En kvart in eller någonting. Så att jag fortsatte därifrån och kollade klart i avsnittet. Sen så satt jag inte på ett till avsnitt. Vänta, jag ska sätta klockan. Ja. Sen så satt jag inte på ett till avsnitt för att ja, jag kom ju hem fett sent och så. Och ja, så jag pallade inte kolla mer. Så jag ska ta och hoppa i säng. Klockan är 20:12. Så att jag ser fram emot lite sovmorgon imorgon. imorgon. Ja, jag gick ju upp vid 8 idag. I och med att Memphis goddes. Har du haft en trevlig dag? Ja, det har du. Men jag tänkte ta och avsluta den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!